In. Okej, okay. Så vi ens hamnar i samma. Nej, ja, vi hamnar i samma, en helt ny lobby. Red Geisen är nere och kolla nu all vänskap här nu. Himla fint. Fem nya vänskaper fick vi, riktigt, riktigt bra. Sex Rack Candy. Oj, det är inte bra. Och Class of Discovery, win a raid. 13 bollar. Ja, nej, men vi måste nog trycka fram nu alltså. Vi drar fram tryckning. 3, 2, 1. Go in. Han fick shiny. Nej. Jo. Men det är hans telefon. Ja, det är skärmen. Alltså, han har en superskärm så det ser ut som shiny hela tiden. Jag har tagit ner Reggie Eisen. Och 17.35, är det bra? Nej, det är inte bra. 10, 14, 15. Grattis. Jag vet att Iven är bra innan du kollar. Nej, men jag kollar dig nu. Okej, alltså vi ska ta en snapshot av Reggie Rock, snapshot av Reggie Ice och snapshot av Reggie Steel, så kommer vi att klara det sista uppdraget. Vi ska dra en liten skarmer check här nu, så vi ska kolla, hoppas vi kan få en shiny skarmer. Det här ska vara det. Det var ingen shiny dock, men vi går ut och så tar vi nästa. Och så har vi lite fin lag där, fick vi en till vän, underbart. Har vi en ägg här samtidigt, det är så mycket som händer. Nej, ingen shiny, det var synd. Vill du klicka eller? Kolla hur många rare candy, ja jag kan trycka. Oj. Ja, nu har jag 100. Alltså han har 1100. Han har 1100 rare candy kvar och nu la du, hur många la du nu? 139. Ja, alltså det är helt sjukt hur mycket rare candy han har alltså. Nu ska vi gå vidare i uppdraget. Vi ska ta lite snapshot här på legendariska Pokémonen. Och vi ska göra det på ett litet roligt sätt här. Vi ska ha flera som är med här på bilden. Så vi börjar med en Reggie Ice. Vi går in på kameran. Och sen ska vi se här hur vi ska se här. Vi måste få med alla. Och ett och två och där ja. Boom, snyggt. Okej, då ska vi se. Kolla vad fint. Okej, vi ska fortsätta ta. Vi ska ju fortsätta ta. Nu måste vi ta på Reggie Rock. Okej, men nu är jag snabb här. Det är mycket raids vi ska köra. Okej, ni som vill vara med, här kommer en till bild. 1, 2 och 3. Snyggt. Okej, vi boomar bort den och så tar vi nästa nu. Klarar vi nästa uppdrag och då är det bara Reggie Steel. Har jag en Reggie Steel? Nej. Nej. Alltså, jag har inte köpt någon Reggie Steel idag. Bra, det finns en här. Det finns en Reggie Steel här. Det finns en här. Ja, vi ska ta den Reggie Steelen nu då. Alltså, vi måste ju ta den för att kunna klara uppdraget. Men jag kan ju faktiskt, jag har ju en gammal Reggie-stil. Så jag kan ta det via den. Men vi måste ju ha en som vi fångar nu under det här eventet. Då ska vi gå in och ta Reggie-stil. Det är 9 minuter kvar. Förhoppningsvis är det några som är kvar och kan hjälpa till. Det är 2 platser kvar. 2 platser kvar, jag kommer inte hinna. Jo. Vilken kod har du? Det kanske blir lag. Ja, jag är inne. Jo, vi är samma. Vi ska vara samma. Jag har Snorlax, Pikachu och Squirtle. Det är samma. Ja, det är samma. Bra. Och nu är vi... Ja, vi gick in nu för vi visste inte när ni skulle komma. Ja, vi är olika. Är du osynlig? Ja, jag är på level 40 är man osynlig. Så vad man tycker nu, om vi tar den här Reggie-stilen och så drar vi en snapshot på det här sen och sen kan vi få Reggie-gigas. Ja, det hoppas vi. Nu har vi fått ner den. Och han har bara 1% kvar på telefonen och vi har försökt att fixa så vi kan ladda, men det verkar inte funka. Vi ska se, jag vet inte om jag fick någon rare candy. I alla fall 10 bollar, vilket är nice. Jag fick bara. Är det någon som har tryckt eller är det någon som vill trycka med mig här samtidigt? Jag kan! Okej, där. Nej. Ja. Jag fick bara 8 bollar. Jag fick inte shiny. Jag fick 10 bollar. 13.86, frågan är om det är bra. Den är 98, den är 98. Min 98? Ja, min pappa fick en 100%. Oj, ja. Min är 13.57. Det här är riktigt, riktigt bra. Jag har 5 bollar kvar. Ja, jag missade excellent. Excellent. Okej, vad några som har fått excellent. Jag missar min. Ja, jag fick det på min 50 bort. Grattis. Jag har en shiny och en vanlig. Jag fick den på excellent. Ah, igen, ingen bra träff. Jag hoppas att det faller över, den är 98.
Ja, den verkar ju vara 98% den här. Det är helt sjukt. Hur vet du hur bra Ivin är? Alltså nu sa jag han det, men hur kan du veta hur bra Ivin är? Men man, när man spelar så pass mycket så lär man sig utan till. Om man vet till exempel att Reggie's stil är typ att 100% är 1400, så vet man ungefär. Man kunde ungefär gissa liksom hur nära det är. Kom igen, vi bommar in den till. Excellent! Vi går ner tillsammans här med bollen. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Hur kan du få hela tiden? Nej, men! Till Golden Raz. Attackera. Attackera inte då. Tack. Åh. Den borde ju varit excellent. Det var ju precis. Kom igen. Kom igen. Nej! Grattis till dig. Fem bollar kvar. Nu börjar det bli spännande här alltså. Jag måste få den här. Alla har oss. Det får ni. Oj, jävlar. Nu slår den. Åh, excellent. Jag kom hit vid 12. Alltså det är nu börjar jag tagit av mitt skal för att ta snapshot sen. Och då blir telefonen lite glidig. Nej! Du borde kanske låta någon annan kasta. Excellent. Nej, jag ska försöka klara det själv. Nu, jag känner att det är på gång nu. Nej. Vad dåligt kast. Det är ingen bra kast. Nu kommer två. Jag kör Reggie Ice. Nej. Okej, är det någon som vill hålla filmkameran åt mig? Jag kan. Okej, håll. Håll, nu är det många här. Vi ser. Får du med mig? Viktigt att du får med mig. Ja, det är bra. Det blir nog bra. Vi måste ha den här nu. Kom igen nu då. Men missa hela alltså det här nu är det nervös. Nu är det jättespännande. Nu är det nervös. Excellent. Det här är alltså två, det här är alltså... Nej. Okej, det här är sista bollen. Nej. Vi måste... Excellent. Åh, Shiny Skarmory! Och nu ska vi se. Ja! Jag får det på sista bollen! Alltså det är helt, helt sjukt. Ja, jag får tacka dig alltså. Jag får tacka här, han som filmar. Riktigt, riktigt nice. Ja, han filmar. Visa. Jag Nej. Alltså, där måste vi se. Jag måste se. Dubbel shiny. Dubbel. Så vad händer? Vad händer? Oddsen på det. Helt helt sjukt. Och där har vi Reggie Steel. Ja, vi ska ta lite bilder sen. Efter jag har tagit en snapshot på den här. Den här var inte nog 98, den är 15-13-13. Nej, men den var fortfarande bra. Okej, vi ska ta en... Nice. Okej, Lisa vill vara med på den sista bilden, kan ställa sig vid pelaren. Så tar vi den sista nu på Reggie Steel. Lisa vill vara med. Okej, här kommer den då. Och vi backar lite där. 1, 2, boom! Där har vi den. Då går vi ur. Jag klickade samtidigt. Där har vi en fin bild. Okej, nu kommer du få... Alltså det är så sjukt att du fick två Shiny Skarmory. Alltså det är helt sjukt. Du har Shiny, sa du. Hur många Shiny har jag? Jag vet faktiskt inte exakt. Jag har gjort ett Shiny avsnitt. Nej, men runt 100-200 kanske. Vill du ha en tröja då? Alltså här har vi alla reward, men vi ska nog ta det här lite senare. Det är så himla, himla spännande nu. Där har vi tagit ner Reggie Eisen. Shiny. Tre candy, ja, ska vi hoppas på en shiny. The big question is... Sex bollar också, vi måste... Nej, vi kör. Nej. Nej. 17.30. Vi får den igen alltså på sista bollen. Reggie Eisen nu alltså då. Det är helt otroligt att vi kan få den på sista bollen. Har du kört här? Borde vi inte gå till... Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det, vi ska se. Ivet var inte så bra och vi ska se... Ja, ska vi ta vilken var vi ska ta? Reggie Rocken här, den. Ja, men då går vi mot den. Nu är det dags, ska vi dra en tillsammans då, eller? Nu är det dags igen. Lite vänskap, alltid fint. Alla som vill vara med och checka, kom in. Checkar vi tillsammans. 9 bollar, det är alltid fint. 8. Försök att bilda en ring. Jag fick en. Alla beredda som vill, visa. Klara. 11. Färdiga. Kör! Nej. Nej!
Kan det någon som fick? Någon? Nej, ingen. Vi har IV 21 96. Vi tar ingen pineapp. Excellent. Vi kan ge dig en boll här nu. Excellent. Vi ställer in den i excellent. Vi kastar i en great. I en great sändelse, kändes det som jag har rätt i. Det där är också great. Ja, det var inte ingenting var det, för jag missade. Men om du missar Pokémonen så kunde du träffa den. Great 99 plus om man lägger den. Okej, okay, nu då. Nej! Det är fortfarande great. Där, nu har vi en riktigt, riktigt liten excellent. Just det, ja. Okej. Nej. Nu hoppas vi. Kom igen nu. Ja, soja. God morgon, underbart. Vänta, har du skarmer i känken? Jag vet inte, vi ska ta en till. Först ska vi ta en till. Jag ska göra skarmer i känken. 14. Vi ska se. Nej, jag har ingenting. Jag har ingenting roligt. Nu är det nere. Vi ska ta en check sen tillsammans alldeles strax. Nu vill du verkligen ha en shiny. Kolla. Jag klarar alla de här uppdragen så vi har chans på shiny Skarmory. Kom igen nu! Nu ska vi checka tillsammans. Ja då. 3, 2, 1, kör! Kom igen då. Nej. Aj. Vad fick du? Jag var tvungen att logga ut. Kan vi se då? Nej. Va? Okej. Vi ställer in den i en liten excellent. Och vi får den på nice. Vi var lite för långsamma. 1, 2. Så ja, första bollen. Riktigt nice. Det är alltid skönt. Jag får den ready eyes. Jag får 2 skorna. 11, 12, 11. Ingen bra IV. Vad har vi mer i närheten? Inte så mycket speciellt. Men nu ska vi checka Skarmory. Det är det som är det viktiga just nu. Det är det som alla första vill tycker jag. Nej. Vänta, 1903. Nej, den är vi. Ta en till nu. Jag trycker alla själva. Jag behöver en tur nu. Och. Nej. Jag klickade den sista. Jag fick ju 2 chanser. Okej. Vi ska fixa. Den. Ja. Ja, en gång till. Trycker för hårt. Trycker för löst. Nej, nu. Okej. Nej. Oh. Nej. 3. 2. 1. Tada! Tada! Nej. Bullshit! Nej! Nej. Okej, minsta excellenten. Det är dags att få den. Nej, vi missade den precis. Syn. Kom igen. 1. Nej, kom igen. En boll till. Domaren, ge mig en shiny, annars får du ett rött kort plus flerslagat. Den här är shiny. Ska jag börja göra ett sånt här? Jag har tagit ner en Regirock. Så jag har chans att få en till shiny Skarmory. Ska vi gå in och trycka på den då? Samtidigt. 2, 1. Kaboom, kom igen. Nej, alltså det är... Har du fått en shiny? Nej, ingen shiny än så länge. Men så är det. Surt, men Skarmory. En excellent, kan vi inte bara få den här på första fina. Det känns som att... Och 1, och 2. Och 3, och jag fick den, underbart. Tack så mycket. Första frågan, kan han få shiny Skarmory? Ja, vi ska se om jag kan få shiny Skarmory också. Ja, men det är nog shiny fingrar. Gula laget är bäst. Ja, gula laget är fint. Nej, bestämt. Gult är fult. Nice. Va? Han är gult. Vi kunde fått en shiny Skarmory, men tyvärr. Alltså nu är det dags att få våran Regigiga, så det här kommer bli alltså riktigt spännande. Så vi går in här nu, går in på reward special. Och så ska vi claima allt här, det är fin XP. Vi kommer få en pose. Jag är ingen riktigt fan, det är kul när vi kan få en gratis pose ju. Och här har vi nu, alltså det är, vi får 10 Regigigas candy antar jag. Är du säker på att du filmar med mobilen? Ja, jag är säker. Oj, 10 Regigigas candy. En pose.
Och nu kommer det. Tänk på det. Hallå. Ja. Det här är helt otroligt. Vi måste ju ta en silver pineapple. Och undra om den här går och... Vad händer nu? Fånga med en hand alltså. Jag kommer få Reggie Gigas. Oh, första excellent. En till kommer få Reggie Gigas. Oh, ja, nu är det många som kommer få den alltså. Det här är jag helt... behöver valva en till. Den hoppar ur. Men den här borde ju vara garanterad. Men kan den fly? Den kan inte fly. Varför tar du ingen inte. Berry? Men jag har ju silver pineapple. Men du gjorde väl inte den här gången? Jo, jag tror jag gjorde det. Stiligt. Du drar en till silver pineapple, det här är helt... Alltså jag måste bryta. Ja, det missar vi det, men förhoppningsvis kanske vi får den på den här. Kom igen, en. Nej. Testa en golden då. Nej, jag ska fortsätta med silver. Köpte du fortsätta med silver. Köpte du den artikeln? Det är väldigt konstigt namn. Reggie Gigas. Ja, men den är... Det är som alla typer ihop liksom. Och så ska den stå stilla och chilla. Nej. Man ser inte ansiktet. Kom igen. Nej, vi måste gå upp, vi måste gå upp. Där attackerar den. Och vi gör en jättemiss. Ja, det gjorde vi. Min hand börjar få ont. Vi får en jättedålig träff. Vi ska se om det behövs. Kom igen, en. Två. Aj. Vi ska ta en sista chans här. Sen kan du få hjälpa till att filma. Ja, men nu vill den lagga. Okej, okay, en great är alltid fint. Snälla, kan vi inte få den här nu? Kom igen. Ja! Magikorv! Åh, så himla skönt. Det är helt otroligt. Du som är på... Oj, vad fint. Kolla här nu. Nu är Pokédexen, det är så underbart. Riktigt nice. Och nu hoppas vi på ett bra IV. Det är det som är det viktiga. Oh, 13, 15. Ja, det kan jag göra. 13, 13, 15 är alltså nu för många Stenhedbat och Thunder. Alltså himla roligt. Där. Åh, vad fint. 18:30. Det är nice. Det är jättemånga nu som fångar den. Ja allihopa, då är det dags att avsluta avsnittet. Det har varit ett alltså, riktigt grymt avsnitt. Man har träffat så alltså, underbara människor. Och det har varit helt fantastiskt. Och jag tyckte helt, alltså det här eventet var helt klart sina 99 kronor att spendera. Så jag tycker det har varit en bra grej av Niantic att göra. Och sen kommer ju alla ha chansen att kunna fånga den här Reggie Gigas i EX Raid. Men nu allihopa får ni ha det så himla bra. Och vi ses i en ny video. Och glöm inte att ni är bäst, det är ni faktiskt. Och nu får ni ha det så himla bra. Hejdå! Lite mer blåare lager, så jag vet inte om ni märker någon skillnad. En shiny. 3. Nej, jag tror inte. Är det här troll? Men, nej! Med Albin. Boom!